Därför att 1996 är en väldigt viktig tid i europeisk historia. Det var ju den tiden för det första presidentvalet i Ryssland efter Sovjetunionens fall. Det finns väldigt mycket i den här tiden, 90-talet och framförallt då runt 96, som förklarar bakgrunden till vad Putin fick ärva när han tog över sen som president bara 4 år senare. Och genom att berätta om den här tiden och vad som hände i Ryssland då, tror jag man får en ökad förståelse för vem Putin är och varför han agerar som han gör. När boken börjar så har ju Max Anger då ägnat stor del av sin tid åt att försöka komma fram till sin familjs mystiska förflutna. Men han tvingas avbryta de här efterforskningarna i vad som hände hans pappa och hans farfar när hans kollega och flickvän är försvunnen i Sankt Petersburg. Hon jobbar i Sankt Petersburg för att bevaka det kommande presidentvalet i Ryssland. Men plötsligt är hon försvunnen. Och Max måste åka dit för att hitta henne. Och i den här jakten efter henne, i sökandet efter henne, så kommer han en ondskefull organisation på spåren. En organisation som vill verka för att Ryssland inte öppnar upp och blir ett land som i väst. Utan att man fortsätter att behålla sitt totalitära, stängda statsskick. Och egentligen då fortsätter en väg som Stalin såg framför sig för Ryssland. Och det är i sökandet efter flickvännen som Max också kommer fram till att den här onda organisationen också ligger bakom hans egen familjs tragiska öde.